Hej hörni, för nästan ett år sedan så var jag på Ullared och då köpte jag massor av smink. Jag gjorde en video och sen tänkte jag att jag skulle göra en video igen snart, men det har inte blivit av. Så idag tänkte jag att vi skulle testa ett fullt ansikte med det här superbilliga märket som heter Miss Beauty. Jag tror att de här också finns på Lyko numera, det är någon av er som har skrivit det, men jag har inte dubbelkollat själv. Men jag har alltså köpt ett fullt ansikte här ifrån Ullared. Och det är som sagt, jag har inte varit på Ullared nu utan det är tidigare liksom, ni vet, pandemi. Så, låt oss hoppa in hörni. Jag får be om ursäkt för mitt otroligt fula hår. Jag skulle ha gått till frisören och färgat bort det svarta, men det har inte blivit av för att min frisör, som jag äntligen har hittat en som jag tycker om här i Göteborg, hon var tvungen att gå hem för pandemins skull, riskgrupp för att hon är gravid. Så, det blev inget färgande innan hon gick och det sög. Så är det, håret får vara fullt så länge tills jag bestämmer mig vad jag ska göra. Vi ska testa här, det första som vi ska testa. Jag tror, ska jag börja med ögonen eller? Jag börjar med att lägga på lite face primer så kan den få chansen att sjunka in. Det här är alltså Miss Beautys Perfect Base Face Primer. Okej. Oj, nu tog jag lite mycket. Tar nog av lite grann. Väldigt gelig. Alltså väldigt lätt, inte alls som en lotion, utan mer en gel som sagt, väldigt lätt på huden. Luktar inte så mycket. Okej, jag har låtit det sjunka in lite grann. Jag är lite så här stickig på huden, men jag känner mig väldigt återfuktad och plumpad faktiskt. Jag tänker att jag låter den där sjunka in lite till medan vi går in med ögonskuggan. Det fanns, vad jag minns, nu är det här ett litet tag sedan, eller ett ganska långt tag sedan. Vad jag minns så fanns det ganska mycket ögonskuggor, men jag valde den här som var något sån här färgglad liksom. De här är så himla billiga verkligen. Jag ska hitta min ögonskuggsbas här någonstans. Precis som vanligt, test eller inte, så använder jag min vanliga ögonskuggsbas. Det här är alltså P. Louise Eyeshadow Base, finns på deras egna hemsida. Jag tycker att det är schysstast. Jag drar ut det lite grann bara så ska jag köra med svamp. Jag tycker att det är schysstast mot ögonskuggorna, för att det är den jag alltid använder liksom, så jag kan jämföra den. Så tar jag min svamp, som jag sedan ska använda till the eyes. Jag tar en pensel, det här i Makeup Stores 710. Jag börjar med den mörkaste lilan i ytterkant. Okej. Inte superpigmenterad, men inte heller inte pigmenterad. Alla de här skuggorna är skimriga och det är kanske inte min favorit, men inte, alltså det kan fortfarande vara väldigt fint och väldigt effektfullt, men jag är personligen ett bigger fan av att ha skimriga och matta i samma palett. Men jag menar, ja, whatever you like liksom. På den här ögonskuggsbasen, så här kladdig bas liksom, så fäster den här jättefint och den mjukar också upp sig väldigt fint. Det ramlar ner ganska mycket på min kind, det är inte heller någon katastrof. Jag gör ju med flit min ögonsminkning alltid före basen för att jag ska kunna vara messy, messy. Jag tar en till pensel, bara det här är en stor fluffig pensel från Makeup Store, och mjukar upp. Jag tar lite mer av skuggan och mjukar bara upp kanten lite grann. Det här får bli som en mjuk lila sotning, ingenting för intens, ingenting för avancerat. För när man inte har något, ska man säga, något matt att jobba med, så tycker jag det är svårt att göra någonting mer avancerat. Det betyder absolut inte att det inte går, men jag gillar att göra något lite mjukare liksom. Alltså de bländar faktiskt förhållandevis, för att vara så här extremt billiga skuggor, inte alls speciellt dumt faktiskt. Jag kommer blända mer i kanten sen när jag har lagt klart. Jag tar samma pensel som nyss och går in med den lite ljusare lila, och sen kommer jag gå in med den ljusare rosa tror jag. Jag tänkte att jag skulle använda den champagnefärgade i paletten och använda som highlighter sen. Så att vi får se hur den också ser ut. Den här, jättefin. Väldigt såhär lilac, alltså typ lite pastelllila. Jättefint. Det är en perfekt såhär, ni vet, färg att ha på hela locket, bara man vill mjuka upp det, men ändå, vad heter det? Men man vill att det ska vara enkelt mycket upp det, men ändå vara typ vårigt och så. Så det är jättefint att bara lägga en sån här typ av skugga över hela locket. Och bara call it a day liksom. Man kan också lägga på med fingret och så. Och så den ljusaste längst in där. Alltså.
de här är faktiskt inte alls pjåkiga. Här snackar vi liksom, vad kan den här ha kostat? Jag minns inte, 20 spänn liksom. Så man kan ju inte ge världens liksom hårdaste betyg, utan man får ta det för vad det är. Men jättefin faktiskt. Ooh. I like it, hörni. Nu tar jag den stora fluffiga och mjukar upp hela vägen. Jag tar lite av den ljusare lila för att jag inte vill ha det för mörkt på inre delen. Alltså de här är faktiskt superfina. Jag vill verkligen poängtera att jag tror att de här inte alls är lika fina om jag gör så här. Om jag gör så här bara på min hand så är de betydligt mer fläckiga och betydligt mer matta, för att det finns liksom inte tillräckligt mycket pigment. Så använder du en bra ögonskuggsbas bara, så kan du absolut använda de här. Eller om du vill ha bara ett väldigt, väldigt mjukt resultat. So I think I like them. Jag tror att det är, nu ska vi se här. Yes, jag tror att jag har en liten eyeliner här. Och det här är Miss Beauty's Fine Eyeliner. Och jag tänker att vi lägger en eyeliner. Jag älskar eyeliner numera. Och nej, det här ser ut som en jättehård tipp. Det kommer vara jättesvårt. Det är inget, alltså den har inget, jag vet inte hur jag ska förklara det här. Den har inget give, utan det är bara som en plastpinne längst ner. Det är inte det enklaste, kan jag säga. Sträck underifrån som följer den undre liksom vaggan. Ja, det gick ju ganska bra. Jag kan inte bråka på det. Grejen med en så här hårda eyeliner, eller vad man ska säga, det är ett, du får ju väldigt hårda sträck, och det är ju bra när man ska göra någonting som en eyeliner. Nu bara följer jag så här så att det är svart hela vägen ner. Och det är ju väldigt gött att man får hårda streck. Men det är också så att den inte blir så följsam, förstår ni? Alltså jag får ju till en perfekt line mer eller mindre på första försöket. Men sen är den inte så himla följsam, så att man måste vara ganska stadig på handen för att kunna göra swoop swoop liksom. Den är heller inte kolsvart, men den är matt, vilket jag tycker om. Det finns fina vinyl, brukar man kalla det, när det är en glansig finish när den har torkat ner. Men den här har en matt finish och det gillar jag, om jag får välja. Det finns också de här mellantinget mellan vinyl och det som är lite, jag vet inte vad man ska kalla det. Och det gillar jag också. Det är just när de är så här ordentligt glansiga som jag inte tycker om. Det gör det andra också. Den har typ ingen produkt i sig, så den är väldigt torr. Nu blir det bättre. Fick skaka den lite grann. Glöm inte att verkligen få ner det svarta hela vägen ner mot fransraden. Definitivt inte lika perfekt vinge på det, vad blir det? Det vänstra ögat för mig, för att den var mycket torrare där, så det var svårare att swoopa den. Men man kan skaka den så här med en liten kula och då gick det bättre. Jag älskar den absolut inte, men om den sitter fint så kan jag absolut komma över det, med tanke på hur extremt billig den är. Jag föredrar som sagt en typ en sån här penna, typ som NYX, som har en följsam tipp. Alltså jag kan, den följer med när jag trycker. Det gör inte den här, den är bara som en hård kant. Men sitter den så är jag nöjd. Det är det jag har. Vet du vad, vi kan göra brynen när jag ändå är igång. Jag har en brow pencil i färgen, nu ska vi se här, 03 brown. Jag tar en liten spoolie först. Borstar upp mina bryn. Nu har jag extremt oplockade bryn. Men jag ska fylla i lite grann i alla fall. Så de blir lite mer texturerade med brows. Men jag har inte plockat dem på veckor. Jag ska alldeles snart åka till Stockholm. Jag vet, pandemi, men jag måste. Eller ja, det är något viktigt liksom. Det är inte en nöjesresa. Och till dess ska jag fixa mina bryn, tänkte jag. Den är väldigt, väldigt varm, den här bruna färgen. Alltså det blir väldigt fint. Den är väldigt enkel att jobba med. Men det blir väldigt varmt och mina bryn är naturligt väldigt kalla. Så det blir lite clash, men fin. Lätt att använda, mjuk, inte superpigmenterad. Absolut inte en dålig budgetpenna, skulle jag säga. Jag springer och tar på mig ett par fransar, för det gillar jag att ha på mig. Ta bort det här under ögonen och sedan lägger vi på the base.
dags för basen hörni, det här är det som man alltid är räddast för. Det här är alltså Flawless Matte Foundation, Easy Wear Lightweight Foundation med vitamin E. Ja, den är 1 och 2, jag har ingen aning. Basen känns faktiskt riktigt bra på den, den känns kladdig och ni vet så här, som att det verkligen kan grippa bra. Så att primer känns faktiskt riktigt nice. Låt oss se hur färgerna är på de här då. Plomberad givetvis. Okej. Ettan var faktiskt ganska ljus. Ganska grön också, lite oliv i undertonen. Det är ganska ovanligt. Tvåan är också ganska ljus. Nu ska vi se här. Men mer gul i undertonen. Nu ska vi se så att jag inte får på alla mina kläder som vanligt. Herregud. Ganska bra tror jag. Jag tror att jag blandar ihop dem. Men som ni ser så ser det nästan lite grön ut. Vi ska se här. Jag blandar ihop dem och lägger på ansiktet. Jag tar en svamp då, det är den här jag använde förut då, det är Beauty Blenders egna. Alltså den är väldigt lätt. Och den ser ut att ha ganska trevlig täckning. Den ska ju vara väldigt matt och det är ju kanske inte min kopp av te, men jag tror att det kan bli bra ändå. Men gud, kolla täckningen. Färgen är faktiskt riktigt bra på mig. Jag har ju en neutral underton. Och det betyder helt enkelt att jag är både rosa och gul i mina undertoner liksom. Och den här funkar faktiskt ganska bra. Jag tyckte den såg lite grön ut från början. Men ett och två ihop så alltså funkar det bra för mig. Om det hjälper er någonting när ni är på GK nästa gång. Okej. Den är väldigt, väldigt matt. Det börjar vi med. Nu ska vi se. Jag tror jag har lite nattmask kvar här på halsen. Se. Det spelar ingen roll. Den är väldigt matt. Det stod ju också att den skulle vara. Så det är bra. Att den håller vad den lovar. Den torkar också ner väldigt mycket. Den sitter fint överallt förutom precis på min näsa. Och det problemet har ganska många. Det brukar oftast vara för att man inte har exfolierat tillräckligt eller att man har lite smuts och sådär i porerna. Den ser lite fläckig ut. Jag tror att den torkade ner ganska snabbt. Alltså den är helt matt redan. Så ja, men alltså den ser helt okej ut. Ni ska få se hur den ser ut när jag har lagt på alla produkter på ansiktet. Alltså alla crème-produkter, för vi ska också ha concealern. Så ska ni få se på lite närmare håll. Men den ser bra ut måste jag nog säga. Speciellt med tanke på att jag tror att den här kostade 20 spänn. Så det är en helt grej. Jag har också då liquid concealer. Vi ska prata lite mer om basen när vi zoomar in sen. Det här är 3-in-1 och den här är för 01 light. Den var väldigt light. Jag tror att jag lägger ut lite taget så får vi se. Okej, den har inte jättehög täckning. Så att den är väldigt ljus gör ingenting. Nej, den har verkligen inte så hög täckning. Det behöver inte vara någonting negativt. Alla vill liksom inte ha världens täckning. Och det kan ju vara bra om man inte använder till exempel en foundation. Nu var min dator. Om man inte använder till exempel en foundation. Så kanske man känner att jag ljusar bara upp resten av ansiktet lite. Att man inte vill ha alldeles för mycket täckning i ansiktet liksom. Mm, den ser inte jättefin ut på näsan den här. Concealern hjälpte inte. Det blev inte värre men... Oj vad den här torkade också ner fort. Jobbar verkligen i sektioner. Ska bara blöta upp den lite igen. Jag lägger inte så mycket ny produkt som det ser ut. Jag bara lägger så att det blötar ner den lite igen liksom. Men det ser ganska käckt ut faktiskt. Ni ska få se lite närmare så ska ni få se hur min bas ser ut och avgöra själva. Då är det ju som vanligt ganska mörkt för att ni verkligen ska se hur huden ser ut och att det inte blir en illusion av de starka lamporna. Alltså jag ser ganska matt ut. Lite fläckar på näsan, inte perfekt under ögonen men ganska fin. Alltså här snackar vi concealer foundation för under 20 spänn liksom. Inte Tarte Shape typ för 360 liksom. Så, vad tycker ni? Har ni testat de här innan? Lova att berätta det i kommentarsfältet så att folk som åker till GK kan ta bra beslut. Men kul! Är man nybörjare på smink så tror jag definitivt att man kommer tycka om de här. Jag håller er lite mer inzoomade men alltså det ser bra ut. Det gör verkligen det. Jag önskar att jag kunde mista lite. Jo men jag gör det. Skitsamma. Jag ska ju inte göra något wear test idag tyvärr. Det här är Fix Plus ifrån MAC bara. Det fanns ingen mist ifrån märket. Just för att den är så himla matt. Så vill jag bara ge tillbaka lite fukt så att jag inte känner mig för torr. Så jag låter den här sjunka in lite grann bara. Jag har en sån här. Och sen så lägger vi på puderprodukterna. Jag har då först och främst ett Miss Beauty Smooth Fine Pressed Powder. Och det här är i färgen nummer 2. Det ser ut som att den kommer matcha mig bra. Jag ska ha en liten
puff av något slag här. Nu ska vi se. Här är en puff, jag gillar att använda det. Oj, det ser ut att vara väldigt pigmenterat. Och jag sätter främst, nu var ju allt där väldigt, väldigt matt. Och jag vill inte vara mer matt. Men jag vill sätta under ögonen. Så att inte allt kryper iväg. Och sen sätter jag också lite grann under näsan. Eftersom den redan hade börjat separera lite där. Så vill jag sätta det. Gud, det här ser också jättefint ut ändå. Jättefint är väl att ta i, men det ser absolut inte fult ut. Det här är absolut en bas som jag kommer ha på mig under dagen liksom. Jag ska filma lite annat och sådär. Jag kommer definitivt att ha det kvar på mig liksom. Superfin verkligen. Nu gjorde jag något med mitt hår. Det går bra nu. Verkligen superfin. Jag har klart mina underögon med. Och då tar jag bara en liten pensel så här. Och lite grann av färgen. Och sota lite grann bara. Phenomenal. Nu ska vi se. Vi har bronzer. Och då har jag två stycken olika. Det är en matt och en skimrig. Och jag börjar med den matta tänkte jag. För att jag tror. Nu ska vi se. Jag ska ha en stor fluffig pensel. Jag tror att det här är en typ av bronzer som flest vill ha. En matt. Det här är en stor fluffig pensel från Hiccup som jag älskar. Det är deras angled powder. Det har blivit typ min nya favorit bronzer brush. Jag använder den här så mycket, jag älskar den. Okej. Jättefin färg på mig. Det här är bara, den här heter bara bronzer. Så jag tänker anta att den här inte har några fler färger. Jag kommer inte ihåg. Men ja, it is what it is. Den här bronzern är jättefin på den här basen faktiskt. Inte alls dum hörni. Fin färg på mig. Varm men absolut inte för varm. And it sure did what it was supposed to do. Det här är nog det bästa hittills. Alltså överlag så ser min bas fantastiskt fin ut. Så det är inte det. Speciellt inte som sagt. Jag vet att jag säger det om och om igen. Men det är viktigt att poängtera. Att jag sänker mina förväntningar. När det är så här extremt billigt smink liksom. Det kan inte jämföras med Urban Decay. Eller Smashbox eller något annat liksom. Jag vill också testa det här skimriga lite grann. Jag vill se hur skimrig den är. Så jag lägger lite över. Den här är varmare. Det ser jag direkt. Men det gör ingenting. Jag lägger mer här eftersom jag inte har något. Åh, klia lite. Eftersom jag inte har något rouge. Det fanns inga om inte jag missminner mig. I alla fall inte när jag var och handlade det. Det är ju som sagt ett tag sedan. Så det kan ju ha ändrats. Det här ser jättefint ut. Holy moly. Jag ska se om jag är glittrig eller inte. Nej, det tycker jag inte. Jag är definitivt skimrig, men jag är inte glittrig på något vis. Vilket jag tycker om. Och sen hade jag ju då en färg i den här, som är här borta, som jag tänkte att vi kunde testa som highlighter. Jag tar min Anastasia-pensel. Ho! Det gick. Det gick kanske lite för bra. Kolla. Här har ni en billig highlighter hörni, om ni vill ha en som är ljus. Den var lite mer vit än vad jag trodde. Jag trodde den skulle vara med champagne. Men det passar ju bra till highlight, eller till det lila, lite kallare liksom. Okej, okej, okej. Borsta ut med den stora penseln bara. Den där var ju skitfin som highlighter. Vad i hela friden. Gud, nu börjar min bas se ut som I want it. Alltså den är jättefin. I like it. Har jag någonting mer? Jag har ett läppglans. Det här, förlåt. Det här är deras High Shine Lip Gloss i nummer 4. Det fanns lite olika faktiskt, tror jag. De hade fler läppprodukter också. Det här är ett extremt kladdigt glas. Alltså det klibbar väldigt mycket. Med det sagt så är ju färgen fin. Men det kommer nog inte tyvärr vara så bekvämt att ta på mig. Utan det är väldigt klibbigt. Jag släpper ut håret och så pratar vi lite om grejerna. Alltså jag förväntade mig inte att känna mig ful. Men jag känner mig faktiskt riktigt snygg. Den här sminket är jättefint. Jag är faktiskt ganska chockad. Alltså foundationen är väldigt matt. Och av den anledningen så är jag inte världens biggest fan. För att jag gillar inte det matta så mycket. Men alltså ögonskuggan som highlighter är skitfin. Den är inte glittrig. Den är bara skimrig. Ögonskuggan är jättefin verkligen. Alltså
så fin att jag absolut kommer att använda den igen. Eyelinern är lite så där, men hade det varit den enda eyelinern jag hade så hade jag definitivt använt det. Det enda som är negativt punkt, det är läppglanset, för det är väldigt kladdigt. Men alltså resten, not too shabby. Alltså, jag tror inte ni kan förstå. Jag har testat ganska mycket sjukt billigt smink. Vi snackar 10 kronors liksom grejer i oändlighet, men det här är så fint. Jag är så nöjd verkligen. Så jag är jättenöjd. Jag hoppas att ni gillar den här videon, som sagt. Hoppas att ni någon gång kan få återgå till GK. Så jag längtar till pandemin över. Jag kan åka dit och spendera alla mina hårt tjänade pengar. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi nere i mitt kommentarsfält. Hejdå!